Sundom Lokal-TV. I kveld skal vi først se Sundom Marta Forenings håndarbeidsutstilling. Deretter skal vi besøke Holger Lassfolk på Korshamnstrædgård skole i en fortsetning på Grøna Rutan. Ungefær 7:05 blir det en tittatävling och tävlingen är en hemlig gäst. Och 19:20 så ska vi ut i naturen och se på vårtecken. Cirka 19:30 så är det aktuellt och meddelanden. Ni som vill puffa för något program som ni ska ha inkommande vecka eller till påsken så ring hit före klockan 19:00. Vi puffar för ett program gratis. Men nu till Sundom Marta Förenings handarbetsutställning. Ja, Sundom Marta förening fyller i år 60 år och av den anledningen har jag ordnat en träff med tre damer. Och vi har Agnes Nordlund, Magnhild Nellimarka och Berit Sjöberg. Berit här har varit eller nuvarande sekreterare och du har varit sekreterare det på tredje året. Tredje året, ja. Och Magnhild tredje året ordförande, ja. Och Agnes har varit med i Marta förening i flera år. Jag var ordförande i 6 år och sekreterare i 6 år. 3 år. Nej, 4 år. Fyra år sekreterare och 6 år ordförande. Mm. Just så. Och, men du började som Marta? Ja, 57 tror jag. Då. 57, mm. Så du har varit 33 år idag nu då med i Marta förening. Ja. Ja, jag har. Jaha, så ni har... Ja, jo. Som då man börjar i Marta-föreningen så är man där och fortsätter som aktivt med. Man fortsätter nog. Ja. Agnes har varit i styrelsen kanske i flera år förutom att vara ordförande och sekreterare. I 17 år tror jag. 17 år med i styrelsen. Mm. Just så. Ja, ni har ordnat en utställning, en handarbetsutställning. Mm. Och vi ska ta oss i lite på de olika föremålen. Mm. Det är väl många som redan har varit och sett den här utställningen som är här på Sparbanken. Den har nu gått i 2 veckor. Men det är säkert också många som inte har haft möjlighet att besöka den här utställningen och därför ska vi nu visa i TV vad ni har gjort under åren. Mm. Ja, vi har mycket olika kurser i Marta under de 60 åren. Det har varit sömnad och vävning och allt möjligt. Och han ger en duk från 1958, en konstsömnadskurs. Så är konstsömnad det. I murgång och allt möjligt. Och han ger från samma kurs är Adele Sandberg som är karelsk hålsöm. Som ser ut så det är mycket arbete. Så. Gammalt vitbroderi som är ju populärt nu på nytt. Det jag börjar på nytt med, men det är gammalt nu. Jag vet inte riktigt hur gammalt. Och här är Neversöm och är Berit Maranders dukar som nu också är väldigt mycket arbete med. Och han är som en ljuslykta i samma glas inne och så väldigt vackert och ljus inne i. Och här är en sorts drällduk som är Viola Jors, som är vitt. Här är ju lite moderna som är textiltryck. Nu, jag var nog för långt tillbaka, men nu är han geni i alla fall. Linnea Sundin.
Och vi är en linnelöpar. I kypert med varpeffekt kallas det tekniken. Ja. I Gunhild Sjöbergs. Topparna löpar som har varit väldigt populär och ganska länge. Gunhild Sjöbergs. Och en löpar, Berit Sjöberg, är väl i, jag vet inte riktigt. Munkabältesteknik, ja just det. Och jag är från hade kursen i konstsömnad, är en massa olika, myrgång som jag kring vänster så den ger olika slags flera stycken olika sömnader som vi skulle lära oss då. Och han är från 1958 han har. Jag är likadant från den kursen 58 i karelsk hålsömma. Och den här har Agnes gjort. Ja. Det är från. Och här har vi mera Agnes arbete. En vävkurs från 1962. Det är vävtörde löpare. Det var i munkabältes teknik och det är vem som var, det var inte någon annan. Nej, det var inte någon. Ja, här har vi en. Ja, det är en av de äldsta. En av de äldsta arbeten är Ester Aspgård 1930. Samma år som Marta Fredning startade här då. Ja, det var här. Jag har en till också som är lika gammal. Det är i fransk knytning i linne. Linne med lingarnknut i. Det står inga namn, men jag undrar om det är Elma. Jag tror det är Elma Hortans. Elma Hortans. Ja. Det är arbetsdrygt då. Och här är en drällduk. Som var Linnea Sundins. Nej. Bomull och glansgarn kallar det, jag vet inte riktigt vad det var för slags garn. Men... Det var vanligt förr. Det var vanligt förr, ja. I en gammalt broderi och som ett lakan som är Gunhild Sjöbergs. Väldigt fint. Han dukar från 1962 i gåsögonmönster, Berit Sjöberg. Och från samma vävkurs när dukar, Adele Sandberg. Berit Sjöberg från samma vävkurs 1962.
Det är Gunhild Sjöberg, vävkurs 1950, står det på en. Riktigt är det mönstret, men är det samma glansgarn och bomull? Och en sorts drällduk från Erna Björs har det. Sorts drällmönster. Och en konstsömnad från 1958 och Viola Jås. En duk som är åt äldsta och är från 1930, Hagnes Sovell. Det var modernt och är mörka dukat och mörkt garn, mörkt material. Från 1962 var olika färger åt er dukan här, Annie Blomfelt och Sve. Berit Sjöberg och sen en blå i samma teknik. Det är en gammal teknik och munkabälte och jag hade ju tiden till teck. Vi kallade dem till tapetestek, men annars var det fältecken och sled. De hade ju sledan de hade på fältan som de hade vid sig och så hade de dem till sledan då de kört. De hade fältan till. Och det är ett gammalt mönster här, båda två till. Det är väl Elma Hortans som har vet det. Det var, de kunde ju finnas i olika färger, men de hade svart, rött och svart. Och helrött då. Och jag dyn var från 62 i olika färger då. Linnea Sundin och Adele Sandberg och Berit Sjöberg har där då. När dyren var från som är Erna Björs, en annat slags mönster. Så om det är ja. Mattan här. Och en stor matta som är ihopplocka allt i mönstret på några stickor och sedan vävde Agnes Sovell som vävde 1962. Jag vet inte riktigt hur stor hon är, men hon är ganska stor. Och väldigt arbetsdrygt människa var nog i det. Det är fint gjort arbete. En sorts väggbonad som är väl Gunvor Maranders. Och hena dynor som ger nog en nyare datum. Jag vet inte riktigt det. Det är så det. Vävnot är det. Ja, fin väva från 1962. Det är Viola Jobs. Ja, och det var nog arbetsdryg. Och det går att jag har på båda sidor till det. Ja. En fin väva från 1981 och han det på bort det och så är från 1962 och här Annie Blomfelt.
på nyare datum är Anne Blomfeldt som och han det Inga Amberto som är Anne Jors. Gammal och ny teknik. Det är ju ny gammal teknik egentligen, för förr i tiden lagade ju lapptäcken och då sparade alla små lappar som finns och lagade till teck, för det tog vara på allt. Men nu med så har de ju börjat med på nytt, och så nu är till och med konst de har på utställningar och allt möjligt. Det är Berit Sjöberg sin ungstorsmatto och en kort. Han var väldigt fint återge lappar. Och ge och nyan arbet som är Erna Björs. Den har vi visst inte sagt om, eller? Ge en duko som är väl rätt gammal, ska jag tro. Erna Björs. Det är vad man skulle kunna kalla ny gammalt för det gamla mönster som det är gjort på nyttigt och är virkningar. Och har ju varit väldigt populärt nu i 20 år. Ja. Det är en filt. Det sysslar vi med nästan varenda vinter nu. I mycket år och har stickat gemensamt lappan och skickat till moder Teresa i Indien. Det är det slumarbete som hon har där. Vi har nog skickat kanske 20. Cirka 20 skulle jag tro. Just nu har vi flera lappar som ska sys ihop. Ja, det var en hel del vackra handarbeten och dukar. Och nu ska vi ha Berit ska berätta lite om övrig verksamhet. Ja, jag är hemskt glad att vi fick komma med på ett tillfälle och göra lite reklam för Marta. För vi uträttar rätt så mycket fast inte kanske syns och hörs utåt. Vi har till exempel, vi har ju möten varann i veckor. Och så kommer konsulenten och berättar hur vi ska laga god mat. Och nu och då visar hon om det kommer några nya köksmaskiner. Och så försöker vi få in pengar. Vi har lotterier och så är vi med på kvinnornas julmässa. På sundommarknad är vi med och har ett stånd. Plus att vi får, då vi hjälper Gitta med köttsoppen, brukar vi få pengar. Och så har vi ju en liten kaffekassa där det kommer in och varenda gång vi har möten. Ja, och får jag fråga då, vart är det pengarna går som ni skramlar in då på olika saker? Ja, när vi har, Martorna har i Sri Lanka en yrkesskola och barndaghem till vi skickar pengar. Så har vi skickat för kvinnors utbildning i Sri Lanka. Vi säljer UNICEF-kort för FNs barnfond. Och i fjol sen vi Polen-paket flera stycken. Och så har vi en pojke i Rumänien som har mistat benen som vi har försökt att han ska få rullstol. Och så brukar vi skicka Marta till mors vila om de var riktigt stressade och tröjt. Så får vi få på rekreation. Och jag har varit mycket uppskattad. Ja, det var nog en hel del arbete som ni utför, ja. Som inte man har någon reda på alls. Utan ni arbetar bara i det tysta och hjälpa folk ut i världen. Mm. Ja, då får jag fråga. Ja, ni sa ni hade träffar eller Marta-möten två gånger. Eller varannan vecka. Ja, tisdagskvällen. Tisdagskvällen. Och vilken tid träffas ni? Vi träffas på pressgården klockan 7. Och tid vill vi nog ha nya medlemmar och ni är hjärtligt välkomna i alla åldrar. Ung och gammal. Ja, ingen åldersgräns. Får jag fråga hur många medlemmar är nu? Vi är 43 och ungefär 20-30 aktiv. Ja, kommer det några yngre flickor med? Nu har jag ju kommit de sista åren, en eller två i åren, men förstås jag skulle ryms mig med. Ja, det verkar det vara en väldigt fin verksamhet. Det är så att det är säkert många som ser det här programmet som kan komma igen. Ja. Ja, jag ska fråga, har ni några festligheter på gång? Vi brukar ju varenda jul fara på en julmiddag
antingen till Frikast eller Saukoranta. Och på sommaren om någon har något förslag så får vi ut på någon utfärd. Och inte så långt bort, men inte när det är dagsutfärd, så har vi gjort i mycket år. Och ja. Och så brukar vi ju servera om kapellförsamlingen vill ha någon serveringspersonal, så det brukar vi ha. Jag tycker nog att... Ja, och sedan brukar ni ju hjälpa till med en hel massa andra saker här i byn och med hjälpa andra föreningar när de ställer till med saker och ting. Ja, som... tar ju smärtorna med och så. Som sagt, marknaden tar vi ju nog nästan 100% med och hjälper till. Och där har vi ju vårt eget stånd och där vi får in pengar och säljer dem. Ja. Och sedan har ni hjälpt ni ungdomsföreningen mycket när de renoverar. När vi har ordnat arbetstalkon så sköt Martin om koka maten och dem och så där. Ända vi var med i och så. En hel del har vi nog ända med faktiskt. Och så hjälper ni till med idrottsföreningen och lite här och där. Lite där här och där ger vi. Där är ja, och 4H så också. Och 4H ger vi med i. En Martin alltid representerar. Just det. I styrelsen. Ja, är det övrigt någonting som vi ska framföra till tittarna? Ja, att det är hjärtligt välkomna att få komma med i Martaföreningen. Då vi startar nu på hösten, för nu har vi ju bara 2 möten kvar. Men sen i höst så får ni nog komma med kvinnfolk, helst kvinnfolk. Ja, ej som är karra som är med. Nej, inte just. Jag trivs som bra med kvinnor, jag tänkte kanske jag ska vara... Var det bra, ja, du ska bra anmäla det. Jag kommer nog med, men, ja, men jag tänker det är kanske mest flickor och kvinnor. Nej, ja, jag får tackar för att vi fick komma och se er utställning. Vi är glada att vi fick vara med och hoppas vi får komma med någon fler gång. Ja, och göra reklam för Marta. Ja, säkert. Passar det någon gång. Tack ska ni ha. Sundom Martaförening vill framföra ett varmt tack till Sparbanken för utställningsutrymme och den hjälp de fått i samband med utställningen. Nu ska vi träffa trädgårdsmästare Holger Lassfolk i Gröna Rutan. Idag har han också trädgårdsmästare Hans Holm med sig och vi ska göra oss klara för beskärning av äppelträd och buskar. Ja, välkomna då igen till Korsholms trädgårdsskola och vi börjar idag i gurkhuset. Vi tittade på de här plantorna senast när de var planteringsfärdiga och nu har vi då planterat ute med huset där de ska växa framåt under odlingssäsongen. Och som ni ser så börjar de snart vara i drygt midjehöjd och de första blommorna har börjat blomma. Här ser vi ett gurkämne och blomman sitter i spetsen där. Och man kan väl säga att om drygt 2 veckor så är den här gurkan färdig att skörda. Det är ju så med gurkodling numera att man odlar den mera sällan i jord. Och det har vi tittat på tidigare också att vi har sått den i stenolskuber och nu har vi också planterat den. Eller satt den att växa ovanpå en ny stenullsmatta som vi kan titta på här. Jag lyfter upp den här täckplasten och då ser vi här under en sån här stenull. Och den här innehåller ju inga näringsämnen överhuvudtaget utan allt som växten behöver så måste man då tillsätta i vattnet. Och vattningen den sker genom den här svarta slangen här. Det finns små hål med jämna mellanrum på den här så när vi sätter på trycket så då sipprar det ut vatten här och rinner ner genom mattan. Och om man trycker lite på den här så ska det, ja den är ganska torr för tillfället, det kommer inte ut något vatten fast man trycker på den. Men man ser att det är lite mättat här av vatten här nere i nedre kanten. Så eftersom det är så här liten
volym till varje planta så måste man då vara väldigt noggrann med att sköta bevattning och gödsling. Så det har blivit lite av ett aptekaryrke av det här trädgårdsmästeriet numera. Men ännu så har vi lite såna här naturföreteelser i växthuset, tycker jag. Vi måste väl låta den här blomma även om den inte hör hemma i ett gurkhus. Ja, då har vi flyttat oss in i roshuset och jag lovade ju nästan förra gången att vi skulle ha lite blommande rosor här den här gången, och jag har också lyckats hitta några få som har slagit ut. Det är visserligen lite såna här brådmogna, så att det egentliga flore har ju inte börjat ännu, men man ser i alla fall hur det kommer att se ut. Det här är då årets första Mercedes. Och det här är en sort som heter Florenzi. Den blir ganska vit sen när den slår ut. Och om man tittar så där överlag på blomknopparna här, så håller det ju på att svälla till ganska bra, så att vi räknar med att få en rätt hygglig skörd här om en dryg vecka började. Ja, och så tar vi då en titt på våra tomater som då har vuxit lite grann igen sen senaste vecka. Vi har fått ungefär en 18 cm till. Här var det då för en vecka sedan, och nu har jag då satt i märke för den här dagen. Och om vi går neråt på plantan och tittar lite, så ser vi nu då den här första tomatglasen som har svällt till och blivit ganska stor. Och de här följande glasarna följer då slag i slag. Det är tre blad emellan varje glase. Andra glasen och tredje. Och fjärde glasen blommar nu då som bäst. Och femte glasen är alldeles på kommande här uppe. Om vi tittar lite närmare på topparna på de här tomatplantorna, så ser man att det växer fram en del sidoskott. Det är det som man populärt kallar för tjuvar. Och sen ska de också lindas upp vid det här snöret för att inte ramla i kull. Och när man lindar så går det enklast till på det viset att man tar i plantan här lite längre ner på stammen, och så lyfter man det så att det här snöret slackar. Och sen lindar man snöret runt plantan och inte tvärtom. Om man lindar plantan runt snöret, så händer det väldigt lätt att man bryter toppen på plantan. Och de här sidoskotten då, eller tjuvarna, så de ska man då ta bort med jämna mellanrum. Och det gör man enklast med att bryta av dem först åt ena sidan och sen åt andra, och så lossnar de väldigt bra här nere i bladväcket. Om man låter tjuvarna växa, så då blir det ju en veritabel djungel i ett tomathus, och det kan man ju inte ha. Ja, då har vi flyttat in oss i klassrummet igen, och här ska vi då gå igenom lite fruktträdsbeskärning och beskärning av bärbuskar. Och till min hjälp har jag idag då tagit vår trädgårdsmästare på det området, Hans Holm, som funktionerar som arbetsledare här på trädgårdsskolan. Varsågod, Hans. Ja, som sagt, jag ska ta lite om beskärning för er. Men före vi går ut och beskär, så ska vi se på lite redskap. Finns det väldigt många redskap ute i handeln att välja på. Ofta så lönar det kanske köpa den lite dyrare, för då får vi också en bättre kvalitet. Det finns mycket dåligt ute i handeln, och det är oftast billigt. Viktiga saker om vi ska ha, vi ska gå ut och beskära våra äppelträd, bärbuskar, hallonbuskar och så vidare. Så kan vi börja med de här saxarna. Det är olika typer av grensaxar. Här är det en väldigt liten typ som har också korta handtag. Det betyder också att man får inte så tjocka grenar avklipp med den här. Men den är väldigt behändig att slippa in i träden med. Också bärbuskarna kan man använda den här till. Men då ska jag kanske rekommendera att ni köper lite större, som har lite längre handtag,
Vi får också en bättre kraft då vi klipper av de här grenarna. Och det här är en ganska universal typ som både går till att använda när man klipper äppelträd och vinbärsbuskarna. Sen den riktigt större modell som kanske bara inkommer till äppelträdsbekärning, så en sån här typ. Och som ni ser så har den också en krok här. Och det är bara för den skull att man ska kunna ta ner den där kvistarna sen då man har bekärt. Kan man dra ner den med den kroken. En sån här sak skulle jag inte kanske rekommendera åt bärbuskarna om man bekär dem. För det blir väldigt svårt att slippa in i basen på bärbusken då vi har den kroken i vägen. Så det är väl enbart äppelträdsbekärning. En viktig sak man ska se på när ni köper de här saxarna så det är att det här muttersystemet här, att det faktiskt är kvalitet på det, att den här muttern är låst. För oftast när en sax blir gammal och vi har en dålig kvalitet så börjar den här muttern glappa och vill bara skruva upp sig. Det betyder också att de här bettena blir glappa. Och då börjar den här saxen tugga och vi får inte av den här grenen med en gång. Sen när vi ska börja gå högre upp i våra äppelträd, gå upp en par tre meter och bekära. Så det är klart att man kan klättra i de här träna, men helst ska man inte göra det. Man kan också använda en stege. Men vill man tryggt arbeta på marken så då kan man bra använda en sån här grensax. Så om det går till att lägga ett förlängningskaft på. Det här skaftet är av teleskopmodell att det går till justera och skaftets längd är då 3 meter. Det betyder att man bara vrider här och så får man ställa in önskad längd och så spänner man fast det. På det viset kan vi ganska obehindrat arbeta på marken och gå ända upp till 3 meters höjd i trädet. Och ändå kan vi bara stå och bekära och inte behöva klättra upp något. Den här går att skruva på den här saxen. Också de här saxarna finns det flera olika typer av. Det är väl kanske den här lite dyrare typen. Som ni ser här så har den ett dubbelt blocksystem. Det betyder också att den här kraften här så blir väldigt låg när man drar i det här repet. Och det går galant att klippa av 5 cm kvista med den här saxen. I det här läget spänner man den och före man ska börja jobba med den. Galant klippar vi av 5 cm grenar. Och det känns nästan ingenting här i andra änden. Och det är bara tack vare det här blocksystemet. Det finns också enklare modeller av de här, men de har då enkelt blocksystem. Det betyder att vi får också mindre diameter på kvistarna som vi kan klippa av. Sen också vi får väldigt stora grenar, grova grenar upp i toppen. Så då finns det också en såg som man kan montera på ett skaft. Så att man kan såga av det från marken. Det här är väldigt liten behändig såg. Sen då det gäller kanske lite mera yngre trä. Också gamla trä för den delen då vi ska börja toppa de här skotten längst ute i toppen, eller längst ute på grenen. Så där kanske behöver vi också ha en sekatör i fickan. Det går mycket fortare till att klippa av en sån här, inte använder stor grensax som jag talade om här tidigare. Också de här sekatörerna finns det många olika modeller av, både bra och dåliga. Då ska jag rekommendera att ni skulle köpa en lite mer stabilare sekatör. Som också har ett säkert låssystem. Oftast vill också de här sekatörerna börja glappa med tiden om vi har lite sämre kvalitet. Sen då också vi ska såga av ännu tjockare grenar. Vi kanske då mera på marknivå eller stå på en stegen. Så då har vi också en riktig enkom bekärningssåg.
Inte behöver det vara en sån här, de går det med en vanlig sticksåg också, inte säger jag det inte. Men vad som är fördelen med en sån här beskärningssåg är det att man kan vända bladet. Om man går upp i kronan så kan det vara väldigt trångt. Man slipper inte såga alla gånger som man skulle riktigt vill. Och då kan det vara till fördel att man kan också få vända det bladet och såga på ett annat sätt. Det kan man då vända hur man vill. Får man kanske också en bättre arbetsställning och ett bättre resultat. Sen då när vi kommer till det skedet att vi anser att vi började ha det trädet ganska bra beskärt, så gäller det då till avslutet också riktigt. Och då ska vi aldrig glömma bort att de här stora såren som vi har eventuellt sågat med den här sågen, man kan man säga 5 centimeter i diameter uppåt. Att vi bör också, en sån här såg så gör ju ganska grova så på det här stället där jag såg av den här grenen. Så den barken blir väldigt rispig. För att underlätta det såret att läkas i framtiden så kan vi använda en kniv och det här han kära runt det här stället där jag såg. Så att det blir frisk bark framme. Det ska vi visa senare när vi går ut och beskär. Där kan man bara använda en vanlig pokokniv. Sen finns det också kanske mera en kommakniv för det här ändamålet. Som är lite mer böjd, man slipper bra att gå runt det här såret och kära. Då har jag rengjort alla de här större sårena, kärt de här kanterna fina. Så då kan det vara skäl till att lägga på lite såsalva. Det är väl ingen sak som är riktigt nödvändigt inte. Det finns då olika typer av de här. Här är nog en Bay Layton. Det finns då också kankardod. Det är många som säger att det inte gör det någon nytta det här inte. Men det kan väl säga så mycket att får vi horisontala sår, att vi måste kapa en gren att det här såret blir ganska horisontalt upp i kronan. Så där kan det kanske skäl mot att använda sån här, för det betyder också då det regnar, kommer nederbörd, att det blir väldigt vått i det här såret och det har svårt att rinna bort. Och det betyder att kan man inkörsport till någon röta, svampsjukdomar. Så där kan det vara bra att ha en sån skyddande hinna på det. Det är såret och då kan vi ha något sånt här medel. Och som det är bra just med det här bejletan så är det att vi får också penseln på köpen. Vi får bara lägga upp och ner och så får vi tyngd. Och så får vi pensla på. Sen då väldigt gamla träd. Så vill man ju oftast börja få mossa på stammen, på grenarna. Och där kan vi med fördel då ta och bosta bort med en stålbost den här mossan. Det betyder också att den barken får mera, kan ju andas bättre. Det betyder också att trädet kommer till må bättre. Man kan prata en vanlig stålbosta till den. Jag tänkte att vi skulle prata lite om, före vi går ut och beskär så ska vi ta här inomhus lite om planteringsbeskärningen. Jag tänkte att vi skulle börja med äppelträna. Som ni alla säkert kanske vet, känner till eller läst om, så består då äppelträdet av 2 olika individer. Vi har då först en grundstam som då bestämmer det här trädets vinterhärdighet. Och ofta för vårt klimat här i Österbotten så måste vi använda en väldigt kraftig grundstam. Det betyder också att vi får ett väldigt högt träd. Går vi längre söderut här i Europa så betyder det att de kan använda mycket svaganväxande grundstam och då får de också mindre kompaktare träd. Så det är en nackdel för oss att vi måste använda sådana grundstam, men vi skulle inte heller klara vintern om vi skulle ha en kraftigt växande grundstam. Det finns olika typer av de här, den här heter A2. Och på den här grundstammen så då ympar vi in den aktuella sorten. Vilken sort vi vill använda, det är ju en sak som plantskolorna gör. Men visst kan man göra det själv också. Här ympar man då in den aktuella sorten på grundstammen, lägga bastrunt och ympvax. De här sårrutorna kommer sen då till växa ihop och vi kommer till få upp ett träd. Vad jag vill visa med det här är så att det är oftast med våra bistra vintrar, sen har vi också ganska mycket harar här i nejden. Att får vi några angrepp av harar
som kommer till ed på den här umpkvisten. Den är säkert alla fått var till mans någon gång som har haft äppelträd. Så betyder det att den här kvisten kanske dör ut, men grundstammen dör inte ut. Och det betyder att det kommer att komma nya skott härifrån som kommer genom marken uppe. Då kan det vara bra att veta att ett sånt skott är ingenting att bygga på. För ingenting att ha en sån här grundstam. Vi får nog upp ett väldigt fint träd och sådär, men sen de här frukterna blir väldigt små och syra. Så det kan det vara skäl att se att kommer det skottet ovanom umpstället eller kommer det underifrån. Kommer det upp ett nytt skott ovanför umpstället, ja, då kan vi använda som ett nytt träd och bygga upp ett nytt träd. Men som sagt, kommer det underifrån så då kan vi ändera försöka ympa en ny sort eller så köper vi ett nytt träd. Sen tänkte jag då vi har talat om de här redskapen att vi ska bry sig lite på bekärningen. Och nu före vi går ut så tänkte jag förklara lite en planteringsbekärning på äppelträd, på vinbär och på hallonbuskar. Då ni köper ett äppelträd så det är vanligtvis två år gammalt och det ser typ ut som det här trädet som jag tar in här. Köper ni det här trädet och färdigt på våren så det är oftast också bekärningen utförd från plantskolan. Men köper ni det här äppelträdet på hösten så det är ingen bekärning utförd. Då ska ni komma ihåg att ni ska aldrig bekärna ett äppelträd på hösten. Utan då planterar ni det och då bekär ni det på våren. Alla äppelträd ska bekäras på våren. Och ni går då till väga, jag tänker att vi ska gå igenom här lite. Betyder att det äppelträd har växt första året upp ända hit. Och härifrån är det då växt andra året väldigt kraftigt som ni ser. Sen då också andra året så har det växt ut sidogrenar. Och denna kallar vi då för första grenvåningen. Vanligtvis gör nog folk det fel då att de köper äppelträdet. Sen bryr de sig nog mera i det utan det får växa. Och då ser man ju ofta sig fel att denna äppelträdet har fått två toppar. Som ni ser på den här skotten här så är de nästan lika kraftigt växta. Och det måste vi göra någonting åt. För på ett äppelträd ska vi alltid ha en mittstam bara. Så det här siroskottet här så kallar man för efterlevskott. Det kan man då göra med två saker. Man kan ta bort det helt eller man kan leda ut det till en ny gren. Och i det fallet har vi då tre grenar här och den ena grenen är ganska svag. Så jag skulle göra i det fallet att jag skulle böja ner den här kvisten sen efter bekärt med balsnöre. Så ska jag göra en ny gren av den här. Då ska ni alltid komma ihåg när ni bekär som ett skott. Att knoppen ska alltid komma neråt där ni klipper av. Så att du hela tiden leder ut de nya grenarna utåt. Så ingenting växer uppåt eller inåt. På det viset får vi också mera luft i hela kronan på det äppelträdet. Man ser att man tar av ungefär hälften av de här grenarnas längd. Har de växt väldigt kraftigt kan man ta ännu mera. I det här fallet kan jag ta den här grenen här. Där ser ni en knopp som då pekar neråt. Vet du att nästa skott kommer att börja växa utåt och neråt. Men för att leda den här grenen så måste jag också binda ner det här trädet. Och nedbindningen på äppelträd så gör man oftast i medlet av april, slutet av april. Och det får då också vara nedbundet ända till augusti. En väldigt två fördelar med nedbindning av med grenar så är det att ni får en större grenvinkel här i förhållande till stammen. Och desto större vinkel ni får här så desto starkare gren får ni också. Det betyder att den grenen kommer till håll för stora fruktkördar, den brister inte. En annan sak också betyder att ni får tidigare körd på den här kvisten. Det betyder att ni får tidigare frukter. I och med att den här strömmen går mycket långsammare då grenen blir horisontell. Än om den ska vara så här. Så ni ska alltid binda ner de här unga äppelträna de här tre första åren. Ska ni binda ner de här grenarna. Men kom ihåg att ta bort i hösten. Så att bandet lämnar kvar där. Sen då har vi toppen. Då kan man syna lite att det här trädet på vilket vis det är växt. Om det lutar åt något visst håll.
så kan man se vilken knopp man ska ta. I det fallet är det ganska rakt det trädet, kanske det lutar nog lite hitåt. Så då kan jag välja en knopp som pekar hitåt istället, så får jag balansera den här växten på visen. Med toppen ser man ungefär samma sak också, att man tar bort hälften om den kraftigt växande, och den kan vi anse att den här trädet är kraftigt växande. Men då ska ni komma ihåg en sak, att ni ska inte klippa av just ovanför knoppen som jag gjorde den här grenen, utan ni ska klippa av en 3 cm högre uppe. Bara för den skull att här när den här trädet kommer att börja växa här i vår, så kommer det här skottet att växa upp när det kommer att växa lite snett. Sen i midsommartid så kommer ni till, kan ni då ta ett band och så leder ni upp det skottet upp efter den tappen, och så lägger ni snöret runt här. Så blir den här skottet rakt, det växer rakt upp. Har allting gått bra då, så ska vi också få nästa grenvarv här någonstans. Det betyder att från de här knopparna får vi 3 nya grenar ut. Så här har vi då första grenvåningen, där får vi då andra grenvåningen. Bra sätt om att kära av sina knoppar, så att lägga tummen på knoppen och sen kär man. Kär man då för nära, så märker man nog det. Man ska inte heller lämna för långa tappar, inte för det, de blir svårlekta. Sen har vi lite klenade grenar här. Den sirogrenarna, så den kan vi ta bara toppa till en tredjedel. På en knopp som växer neråt. På detta vis. Och det kan ni också med fördel binda ner. Som ni ser så har de här grenarna ganska stor grenvinkel. Men det skadar inte att binda ner dem inte. Och sen då binder vi ner också det här skottet. Så då har vi det här trädet färdigt beskärt. Sen då ska vi väl gå till vinbärsbuskarna. Och här är en ganska typisk planta som ni köper, att den ser ut på det viset. Ofta så har dock vinbärsplantorna så många grenar så att en beskärning är onödig. Men har de bara kanske 4-5 grenar de här plantorna, så då kan ni göra en nedbeskärning på dem. Speciellt då Öjebu, som kanske är den mest populära sorten här i vår nejd, så ska man vara väldigt försiktig med beskärningen, för den lägger sig väldigt lätt längs marken om man gör en för hård beskärning åt Öjebu. Men man kan göra, för att stimulera till folk mera skott, så kan man skära ner varannan kvist. Så betyder det att man får tidigare kör på de här andra också, man skär inte ner alla kvistar. Där kan man ta sådana kvistar som då kanske lutar något lite, pekar utåt, och man kör alltid så långt ner man slipper. Vi ska komma ihåg på en vinbärsplanta att de här nya skotten som kommer upp, så ska alltid komma under rutan, den ska inte komma ovanför rutan. Inte. Därför kör vi ner de här tapparna vid markytan. På det viset som den här planteringsbygeln är färdig. Köper vi då en hallonplanta, så kan det se ungefär ut på det där viset. Ofta har vi också bara ett skott. Här i det fallet har vi 2 skott. Där skulle jag rekommendera att ni tar ner de här båda skotterna till 30 cm höjd ovanför en frisk knopp. På det där viset. Då är den där plantan planteringsduglig. Det är bara för att stimulera att det ska komma upp nya skott från den här undermarkytan.
I nästa program som sänds på påsken kommer fortsättningen. Då går vi ut i trädgården och sågar och klipper träd och buskar. Men nu ska jag ge över ordet till Martin Fjällström och hans hemliga gäst. Och principerna är de samma som de brukar vara. Eller jag ger en del ledtrådar och sen den som kommer först på eller när ni tror ni har hittat rätt så ringer ni hit på ungdomsföreningsnummern. Och sen som pris så kan man välja bland nyckelhängare. 27 11 34 var nummern. Här har vi en modell och här en annan modell. Den här gästen som vi har ikväll så är en infödd sundombo. Han har jobbat inom byggnads. Han har gått i medborgarskola i Smesby. Gått i folkhögskola i Nykarleby. Och ännu i en skola, Solv musikskola, där han har spelat trombon. Ytterligare har han jobbat med skogsarbete. Och han kan också slå upp djurstängsel, gärdsgårdar, i behov. På 60-talet deltog han i Södra Österbottens ungdomsförenings talangjakt. Och det var i bygdegården i Malax. Och han har jobbat inom med betongarbeten och det mesta av det praktiska jobbet är ganska känt. Han kom hit ikväll med en Opel och lämnade hemma då hustru och två barn. Sundom TV. Ja, jag gissar på Henrik Rönngård. Henrik Rönngård? Ja. Jaha, och vem är det som gissar då? Det var Nils-Åke Marander. Ja, Nils-Åke. Jaha, och varför tror du att det var Henrik? För det var nämligen Henrik. Ja, det var ju lika gamla då. Jaha. Så jag tyckte det var en del som stämde. Ja, du tyckte att det var när som stämde, ja. Jo, okej Nils-Åke. Du kan välja åttorna och ta hjem. Du har Sido TV. Dåligt. Det syns dåligt. Ja. Du får välja den nyckel hängare. En där har han gennan. Eller om det är soffan. Kanske man kan sitta i hon dessutom. Ja. Då tar han den nyckeln. Ja. Okej. Vi ska se till att du får nyckeln. Tack ska du ha. Tack. Okej. Hej hej. Ja, Henrik är ganska fort. Men det tonar lite längre än vad du... Kanske räkna med att vi diskuterar problematiken du. Det är svårt att säga. Nå, vad du sa som gjorde han kom på er? Jo, han sa att ni var lika gamla så att det var därför. Jo, nu jag gissar nog när jag skulle komma på här. Men... Ja. Men du räknar upp det så pass fort bak var alltså om överskavrela och sammanla över som svåra. Det kan hända. Ja, no, men... Du har ju bott i Resondo med hela ditt liv och det är väl ganska naturligt att vi talar dialekt. En del har ju kanske antydd att vi som jobbar i tv-verksamheten så sombagang och så talar vi högsvensk och sombagang och dialekt och sombagang och blandar vi. Vad tycker du man ska ta det? No, Resondo ska nog ta dialekt. Ja. Nu finns det väl en del inflytta som har vissa svårigheter. De kan vara inflytta från landet. Tycker du de ska ta egen dialekt då i så fall? Ja, det tycker jag nog. Så
småningom kommer det att övergå till Sondom-dialekten, så har det gjort alla tider. No. Du räknar med att de kan lära sig? Ja, det går automatiskt. De tänker inte på det heller. Ja. Vi har inte aldrig berättat du ju förutom trombon. Kan du förresten spela trombon med mig? Jag kan nog vara dåligt här som i 20 år sedan. Så. Det har vi naturligtvis på. Det var ju musikskolans trombon och det tog han tillbaka till slut. Alltså. Ja. Och sedan skaffade du dragspel? Ja. Vadan köpte du första dragspelet? Jag köpte det första var Rokos. Det var i Leiksaks dragspel som jag betalade 5 mark för. Så att du har ett annat med dig kväll som kanske är dyra? Ja, den är lite dyra nog. Ja. Men kanske har mig möjligheter och än det första? Ja, jag har det nog. Det var olikt tonet där att han sköt ihop bergen och drog ut. Ja, det just. Var 2 basar och 15 knappar. Ja. Skulle du kunna spela på en av mig? Ja, kan nog hända om det skulle finnas åter. Ja. Nå ja, men du har dragspelet med dig kväll då. Ja. Kanske kan dra in beta. Ja. Vad ska du spela för oss? Nå, jag skulle kunna ta en finsk och en svensk beta. Mm. Jag vet så kort varsel så jag vet nog hur det går. Får vi se nu. Jaha, mikrofon kanske kommer lite när. Du sa åt mig att frun sa åt dig att du skulle inte få spela klassiskt. Nej, du skulle inte förstå sig på det, va? Nej, hon säger det. Så lite som vill höra det. Ja. No, men kanske vi vågar oss på först nu en lite mer förståelig beta och sedan. Ja, no, jag skådar ju nog övarna lite på 2 valser. Så. Ja, okej. Okay. Jag vågar väl inte ta någon annan nu. Ja. Betan som du spelar. Han heter Norås Moistö, ja. Ja. Så att här kommer det fin betan då. Här hör väl alla att det var en finsk betan, va? Ja, han ger ju helst i mål. Okej. Okay. Du är med
Vasan harmonikakerho och då jag spelade mycket år och vi diskuterade så sa du, jag vet inte om jag kan spela in veta riktigt med därför att i harmonikakerho så spelade du olika stämmor. Ja, det var nog hemmet Jan i något tredje stämmor. De har upp till 4 stämmor som vi ska öva in. Ja, så att det passar kanske inte riktigt. Det är svårt att höra melodier om man är van. Om du börjar spela en stämmo innan en melodi. Ja, så, som solo. Så låter det ju inte heller som solo. Det är alla stämmor i lag då. Du sysslar, är intresserad av sånt där giftfri jordbruk, giftfri odling. Och kan du berätta kort vad går ut på att odel giftfritt? Det är väl olika saker kanske som har att göra med det? Ja, det ger... Först och främst så ska jag lämna bort giftbesprutningar och konstgödsel. Och så ska han ha sig till en ordna växtföljd. Det är som huvudgrunden och så ska han odel klövervall eller baljväxter som tar kväve till jorden. Utan det skulle inte gå. Med andra ord, giftfritt betyder inte bara giftfritt utan det betyder en alternativ odling dessutom som du säger det. Ja, det måste vara den ingrediensen som jag berättar för att det ska lyckas. Annars så var det nog dåligt med skörden. Hur är det med skadeinsekter då? Kan man räkna med att man genom en alternativ odling då ska kunna få samma effekt som att besprut? Nej, inte får han riktigt samma och hej och skadeinsekter har jag nog inte haft några problem med att tala om, men det är ju mest med ogräset. Ja, just så. Men det finns ju tekniska hjälpmedel till klara och det finns ogräsharvar och man sår inte så bittigt och är kallt och fuktigt i jorden så det var ju mindre ogräs. Och så får det ju vara en del ogräs, inte en katastrof. Mm-hmm. Man får kanske lite mindre skörd per hektar, men i och med att det är rent och giftfritt så borde det vara mer värt. Ja, om man får mindre skördningsmål, man kan ju komma upp till 80, högst 90% okonventionellt odla. Men i och med att det faller bort en så stor utgift som konstgödningen kostar så lönar sig bättre i alla fall än till odel som förr. Ja, och sedan lovade du spela in betatel. Ja. Fina om jag minns vad jag var för en. Du kan väl kanske fler. Ja, no, du talar om mig så sent så jag inte hinner tjuvträningen. Vi vågar inte tala om mig så tidigt. Nej, det går för bra då. Thank you.
Ja, det var ju svänget. Eller finns en svensk, Roland Cedermark, som spelar och liksom skakar på bälgen. Brukar du övna då? Det hör väl till vissa jo, styck att man ska skaka på det. Det finns när jag skriver en otern här så ska jag veta att ska skaka. Ja, men det finns när som är naturligt skakis som skakat hela tiden, va? Ja, det kan ju finnas då det och förstås det var darr på tonen. Jo, med åren så kommer darr på tonen. Jo. Försök skak på, vi får höra lite hur det låter då man. Jag vet inte. Det är oövad, du har inte vetat om det heller. Jo. Vad ska du höra för? Nej, dra en ton och så skakar du till så vi får. Ja. Jag har inte hört om Roland Cedermark spelar en bergskakning. Nej, det var Mikael Borg som berättade åt mig. Inte vet jag heller, inte jag är så musikaliskt kunnig. Nej, jag har inte hört på honom heller. Ja. Han spelar inte riktigt min smak. Så jag kände han till namnet men inte annars. Ja. Okej, tack ska du ha. Ja, vi får tack Martin och Henrik. Och följande inslag så är vårtecken. Och som ni kanske allihopa redan har märkt så är det idag 1 april 1990. Harry och Mikael så har varit ute i naturen och sökt vårtecken. Och är otroligt vad naturen har vaknat till liv så är tidigt i år. Thank you.
Ja, det var alltså Ragnvald Finne som var ute i naturen och skådade på fåglarna och djuren. Vi hinner aldrig se vartande björnen tog vägen. Så om en är som har sett några spår och han eller tror sig ha sett björnen idag så skulle kunna ringa hed. Vi skulle vilja filma med rående björnen. Men ni ska vara försiktigt och ni går i skogen. Och som följande så ska vi se på Martins tekniska magasin. Förr i världen så färdas ju folk mer in till varar om kvällen och i synnerhet lördagskvällen, kanske söndagskvällen delvis. Jag minns från jag var barn, vi kommer in ett samtal här, kanske Harry kommer att ta vara på det. Att bland annat sådär som Einar och Annit att det kom så att hade Einar alltid någonting intressant på gång och en sak som jag var väldigt imponerad av var någonting som vi som idag kallas frysblandning. Och jag tänkte att vi skulle kunna experimentera lite med en sån sak. Det betyder att man har ett kärl som man sätter snön i. Jaha, varmast om det inte finns en blodpare. Ja, ska säga här på sin annan ena sjukdom. Så det, nu har jag satt snön till denna. Så häll den lite vatten på med brickon. Så där. Och nu ska vi se. Om jag lyckas åstadkomma en frysblandning så att jag får om jag stekpannan till frysfast på en bricka. Nå, jag lyckas inte med bara snön. Jag måste ha salt dessutom. Så därför har jag tagit med en salt och ströjde salt i snön. Och som ni vet så saltade ju vägarna för att få dem bar fri från is och snö. Och hejna märkvärdigan med henne att saltet åstadkommer att snön smältar och då snön och isen smältar så åtgår det värme. Och han det värman måste tas från ställ. I det här fallet så tas han från det vattnet som finns under pannan. Och då värman tas från vattnet så ska enligt alla konstens regler om temperaturen går under 0 grader så ska det frysa till is. Och isen mellan brickon och stekpannan borde göra att jag kan lyfta underlaget med hjälp av att jag håller bara i pannan.
Nu har inte varit så länge här så att hon sitter kanske inte så bra fast. Men som ni märker så. Nå jo, till det släppte hon. Det var någonting som kallas frysblandning. Nu ska vi prova en värmeblandning. För exakt 2 år sedan så fick vi som nyhet i TV hör att 2 forskare i Amerika har lyckats åstadkomma kall fusion. Kall fusion betyder att de har lyckats åstadkomma en vätebomb vid låg temperatur. Enligt vad man hittills har vetat så fordrar sig mellan 50 och 100 miljoner grader varmt innan en fusionsprocess kommer igång. Och det betyder att redan 50 miljoner grader, det finns inte något känt ämne som klarar det, så att man har måste uppbevara under blandningen i magnetfält. Okej. Men om de skulle ha lyckats faktiskt åstadkomma det, så skulle de ha gjort en sån uppfinning som skulle ha tryggat energiförsörjningen för åtskillig tid framåt. Vi ska experimentera med samma sak. Och eftersom energi inte kan skapas och inte förintas, så är det bara fråga om att led energin från en form till en annan. Och nu kan ni, om ni vill, följa med i experimentet själv. Där hej. Vi har en mugg. Kallas kanske emaljmugg eller emaljeramugg. Och jag ska hälla vatten i den muggen. Vattnet är ungefär av rumstemperatur, cirka 20 grader. Jag har tagit med en termometer så att man kan till och med mäta. Och 20, lite under 20 grader. Ska se om vi får en bild. Så det kanske. Temperaturen på vattnet. Så att om ni vill experimentera med, så ta en mugg, vatten i muggen, ett isolerant underlag. Jag använder bara ett vasablad här nu. Sätter muggen och termometern på det vasabladet. Vad man ytterligare behöver så är en sked och ett glas. Och nu ska det gälla att ställa in skeden på det sättet så att man får en reflektion från energikällor i rummet. TV-kameran till exempel är en, TV-apparaten är en, lampor och så vidare. Så att man får samtidigt en reflektion från all ljuskällor i rummet mot muggen, och sedan ska man lyckas få vattnet uppvärmt. Nu är det klart att om man tar energi från belysningen, så kan det hända att det stör. Det kommer säkert att störa sändningen. Det kommer förmodligen att störa belysningen. Men att det kan ni ju prova ut bäst ni vill. Experimentet i sig så är så enkelt så att vi ger garanti på att var och en som försöker sig på det så förstår vad i fråga om. Med garanti alltså att det kommer till, ni kommer att förstå. Okej. Nå jo. Kanske ni har lyckats få någon familjemedlemmar att hämta är behövliga
ingredienser. Alltså en sked, ett glas och system. Nu ska jag försöka se om jag får energin rikta så att vi får vattnet uppvärmt. Man måste va, få, är svårt att hitta exakt. Så det är ungefär ska jag väl lika. Och nu har jag så att säga, jag har inte lyckats med samma experiment säkert som amerikanaren. Därför att de har inte förmodligen heller lyckats. Det är inte någon som har kunnat bevisa att de hade rätt ännu, utan de har nog haft något mätfel eller någonting. Men vi har så att säga försöka överföra från energi som finns i rummet och till Mudge. Vi ska se om vi har varmt i det åtminstone, och temperaturen ligger på cirka 30 grader. Så att vi har fått upp temperaturen till. Jaha. Ja, här var det ännu varmare. Nämligen termometern har inte klarat. Så att det är klart att sysslar man med fusionsprocesser så kan man förstås misslyckas. Man har tilltagit för snävt på mätinstrumenten så att de slår i botten. I det här fallet så har termometrisläget i botten. Trycket har varit så stort så att jag spränglar sig. Men okej. Temperaturen skulle jag typ ligga på kanske en 70 grader. Termometern har gått i botten. Alltså det är nytt termometer som ligger på 45 grader. Ifall ni har prövat och inte lyckas få upp temperaturen så ring gärna under tiden vi har sändning, och vi ska försöka komma på vad det kan bero på att inte ha det här fungera. I annat fall så kan ni fortsätta jobba med projektet där hem. Jaha. Som den TV. April. Hur det är? Är det besöka? Jaha. Jag provar en gång till, det ska gå bra. Ja. Som sagt. Ja. Jag glömde ju till sig i början att för att det ska fungera, för att ni ska ha er, så måste det vara dagens Vasablad. För då i så fall så det här funkar. Ni får mig samtal. Jaha, vi misslyckades. Martin är god smalle det oss. Okej. Vi det här får väl lömnes och det. Vi bara vill erinra att det var 1 april idag. Och sedan till meddelande Maria om du hade några puffar ikväll. Ja, vi får tacka Martin för hans tekniska magasin. Och så fick vi ett telefonsamtal och var en som meddelade att han hade sitt björnsporren idag vid Valma Stampin. Så om en annan som har sitt björnsporren idag så får ni ring hit och meddel. Men först så ska vi ta några puffar. Och Sundom Spelmän så ordnar en allsångsafton nästa lördag 7 april klockan 19.00 UF-lokalen. Och det blir kända sånger och blandad repertoar, och bland annat så är Evert Taube. Är fritt inträde och kaffe serveras i pausen, alltså nästa lördag klockan 19.00. Och traditionell påskfest och påskbrasa vid Öjberget på påsklördagen, och i år så är det Barnholken som arrangerar. Och Sundom ungdomsförening så ordnar påskfest på påskdagen klockan 20.00.
och programmet så består med av Öjbergstrolle, påskkärringar, sketcher och monologer. Och medverkande så är Gustav Båtmästar, Bernt Nyberg, Elisabeth Granlund, Gunnis Enegren, Beatrice Norrgård och med flera kändisar. Och är med andra ord ett halvt vårspex. Och till dansen så spelar Stig Snickars. Och Sundom idrottsförening som meddelar att en nybörjarkurs i orientering startar på tisdagen baket påsk eller 17 april klockan 18.30 i sportstugan. All orienteringsintresserad är välkommen och för säkerhets skull så ska ni ta gummistövlar på fötterna. Och dinosaurierna syntes vid Gloskogen. Jaha, och så var en som ringde och sa att jag sitter dinosaurien i Gloskogen. Och vi återkommer inkommande vecka från Vasa och det blir repris av Gröna Rutan, Eternellar och andra evighetsblommor, Lasse Eriksson och Rutpojkarna och den gamla Sundomfilmen från 1947. Och nästa gång återkommer vi i Sundom på annandag påsk. Och vi tackar så mycket för oss från igång.